Vi ska gå vidare, för idag är det 15 år sedan Alexandermorden inträffade, vilket vi i hela landet naturligtvis följde i detalj. Vill du bara rekapitulera det som hände, Hasse? Ja, det är ju 15 år sedan det här hände. Och jag tror att många, jag har pratat med folk lite så här, många har liksom lite diffusa minnen av vad som hände egentligen. Det var någon som blev skjuten och så här. Men det här var ju ett av de mest bestialiska morden vi har haft i det här landet. Mest kallblodiga. Och det är ju tre personer då som var inblandade, tre gärningsmän. Andreas Axelsson, han var då 28 år, nazist. Sen har vi Tony Olsson, 26 år, klassisk förbrytarbana. Var aktuell vid den här tiden, för han var med i en pjäs av Lars Norén som är något slags rehabiliteringsprojekt som hette 7-3. Dagen innan det här händer så spelar han den här pjäsen. Och så har vi då Jackie Arklöv som då var 25 år gammal, nazist även han. Hade varit med som frivillig i Bosnien, legosoldat i Bosnien bland annat. Mm. De här tre rånar banken i Kisa. Det är den 28 maj 1999, 14.50. De rånar banken i Kisa. Ortens närpolis som heter Kenneth Eklund, han ser dem, tar upp jakten. De stannar, skjuter mot honom. Han kastar tjuvbilen. De slänger handgranater mot honom. Han gömmer sig under en båt som ligger upp och ner på land och klarar sig. De fortsätter. Larmet går. Och då är det då Olle Borén och Robert Karlström, två poliser som tar upp jakten. Och de stannar då på en plats. När de märker att de är förföljda av de här rånarna stannar de på en plats. Polisbilen stannar här. Jackie Arklöv är först ur bilen. Han har ju varit soldat. Han reagerar mer eller mindre instinktivt. Skjuter två skott, träffar den ena polisen. Sen de andra börjar skjuta också. Skottlossning uppstår. Jackie då, som vi ser på den här bilden. Karlström hamnar här. Borén tar sig bort mot diket. Jackie, han är på väg hit mot Borén. När han ser att hans kompis Axelsson är sårad. Så han går tillbaka, hjälper in honom i bilen. Sen går han, och då går han hit till Karlström. Tar hans tjänstevapen. Går bort till Borén, skjuter honom på nära håll så han dör. Tar Borén tjänstevapen, går tillbaka, skjuter Karlström. Alltså ren avrättning. Sen går han tillbaka till rånarbilen. Och så far de iväg efter det här. Det var en ren avrättning av två poliser. Vad hände sen? Sen var det så att Axelsson som blev skottskadad sökte vård på en vårdcentral i närheten. Åkte dit ganska direkt. Arklöv åkte dit tre dagar senare. Tony Olsson greps i Costa Rica dit han hade lyckats fly. Mm. Och de blir alla dömda. För då visste man inte vem det var som hade skjutit de här dödande skotten. Men man sa att ni är alla ansvariga. Ni har gjort det här i samförstånd. Så alla dömdes till livstidsfängelse. Och idag sitter de inne allihopa. Axelsson, han har hållit ganska låg profil under de här åren. Han gifte sig 2002 med en kvinna som hade skrivit till honom. Skilde sig 2004. Hon börjar då skriva till Tony Olsson som bryter kontakten när han förstår att det är Axelssons ex. Mm. Hon blir ju senare dömd, det är en bihistoria, för att försöka förgifta sitt barn och mord och brand. Men det är en bihistoria. Arklöv, Tony Olsson har en blogg, han har skrivit ett par böcker. Arklöv är konstnär, han har haft klostertjänst där inne i fängelset. Och har förändrats fullständigt. Många hjälper honom, tycker att han förtjänar att få en andra chans. Mm. Så, men de sitter fortfarande inne allihopa. Och Arklöv, Steffo Törnqvist träffade ju Arklöv för 2 år sedan. Just det. Mm. Pratade en ganska lång intervju med honom. Mm. Bland annat lite grann om hans känslor inför det han har gjort och hans syn på framtiden, vi ska se här. För jag kan ju inte gå dagligen och tänka på det jag har gjort. Det skulle ju vara outhärdligt. Men det gånger då det störtar över. Ibland händer att det störtar över mig på samma sätt som ångesten och melankolin störtar över mig. Så kan jag gripas av att skärväcker. Man kan spontant känna att ja, jag har förverkat. Jag har förverkat alla möjligheter. Till och med att leva. Jag ska inte ens leva. Så kan jag känna under den mörkare stunden då det... Sen rent förnuftigt, moraliskt, huruvida jag förtjänar att komma ut som en fri man, det kan jag inte svara på. Mm. Ja, Arklöv har ju ansökt om att få tidsbestämd straff. Ja, han har gjort det en gång förut men drog tillbaka ansökan. Nu ansökte igen och det ska upp den 9 juni nu så ska de göra så man får tidsbestämd. Mm.
Alltså det är intressant, det tragiska i det här. Han framstår ju som en sympatisk och tänkande man här. Det tragiska här, tycker jag, och som alltid är i sådana här händelser, och man bara får acceptera, det är att Jackie Arklöv har en framtid. Boren och Karlström har ingen framtid. Barnen till dem har växt upp utan sin pappa. Så att offren är borta och får bära med sig det här hela sitt liv. De här tre killarna har ändå någon slags framtid, och det är någon slags grym ironi det, tycker jag. Ja. Usch, det här var ett fall som fortfarande berör väldigt starkt, tycker jag. Verkligen. När man återminns hur det var. Tack för den här veckan, Hasse. Vi ses igen nästa vecka. Mm.